tapauksia, missä on suht nuoria ihmisiä, jotka ei välttämättä voi ihan hyvin. Nyhetänä från Sisuradio med Peter Petrelius i studion. Strax börjar Sisuradios eftermiddagsprogram Iltapäivä i P2 och i P6 som intervjuar Riksbankschefen Stefan Ingves. Det är en repris från tidigare i somras. Och mer om Sisuradio hittar du på sverigesradio.se/Sisuradio. I P4 Östergötland hör du Anna-Karin Lodin. Varför måste det alltid vara så att det är en haj som jagar en i vardagen? Det är jobbet. Om The Switch. Kolla in den. Jag är typ mållös. Ja, jag också. Ja, det är fantastiskt. Jag blir faktiskt nästan tårar på riktigt. Vem är... som bor i närheten berättar vad han hörde. Jag hörde att det började skjuta, så jag förstod ju vad det gällde. Så jag började direkt ringa 112 och jag hörde ju att det var pistolskott. Var det många? Friends, än finns det inga uppgifter om de skadade. Den stora skogsbranden på Gran Canaria är nu under kontroll, det uppger öns räddningstjänst på Twitter. Det har brunnit i över en vecka och tusentals personer har fått evakueras från sina hem. De har nu fått återvända. Stora skogsområden har förstörts under branden som också hotat flera nationalparker. Och räddningsinsatsen fortsätter nu tills elden är helt släckt. Flygplan som går på utsläppta gaser från stålindustrin, ja, det håller man på att experimentera med i Wales. Ett enda stålverk i Wales släpper ut gaser som skulle kunna ge drivmedel till tusentals flighter om året. Och nu jobbar man för att göra biobränsle av gaserna, det skriver BBC. Nu är det tvärnigt på PP3. Området är extremt tättbefolkat. Efter den kraftiga börsnedgången i USA i fredags och i Asien i morse så har börsoron dämpats markant. Utvecklingen på börserna har att göra med uttalanden från amerikanska och kinesiska ledare om den pågående handelskonflikten. Stockholmsbörsen hade alldeles nyss gått ner med 0,2%. Det var Ekots nyheter. Här är Radiosporten som inleder med ett tråkigt besked. 23 år gammal tvingas Luleåspelaren Nathalie Fernow att sluta med ishockey på grund av flertalet hjärnskakningar. I ett pressmeddelande så säger den regerande mästarklubben att det är deras medicinska team som har rått Fernow att sluta med ishockey. Fernow har under flera säsonger drabbats av ett antal hjärnskakningar under hennes första träning för året. Svåra för hjärnskakning.